Ja, rullar vi känt till. Du, är det okej om jag tänder en cig här inne? Är det okej om jag röker? Frågar jag. Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Shanti Rooney och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadietiden håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare tänkte jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om ett minne för livet. Efter att ha knackat dörr och sålt almanackor en hel höst, bakat tigerkakor och vetebullar till varenda basar, återstod nu bara den stora finalen, loppmarknaden. I klasskassan finns 170 000 riksdaler, sa klassföreståndaren Anders besviket. Men alltså, vi måste satsa allt på ett kort nu. Vi måste få in de sista 40 på loppmarknaden, annars är vi stekta. Har ni kollat igenom källarförråden som vi sa, fortsatte Anders. Lilla Erik räckte upp handen. Men Anders, alltså vänta nu, 40 000, är det verkligen realistiskt på en loppmarknad? Vi kanske ändå måste sänka vårt mål. Anders tände till direkt och saliven flög ur hans mun. Din illa jävla negativa jävel! Hur många gånger har vi haft den här diskussionen? Har inte sagt att påbörjar man något så slutför man det? Ska det vara så svårt att fatta? Eller är du bög, Erik? Nej, jag är inte bög, Anders. Men jag tycker att det har gått överstyr. Jo, du är en negativ bög, Erik. Det är vad du är, sa Anders med gråten i halsen. Men vänta nu Anders, vi är ju faktiskt bara barn, sa Lisa. Jag är faktiskt bara 9 år. Så här viktigt är det inte att klassen ska åka till Hawaii och ta dykercertifikat. Men vänta nu, din lilla fitta, tänk att du alltid ska slå hål på stämningen. Anders blev tyst och stirrade så där besviket ut i tomma luften som bara han kunde. Och som vanligt kände 3B att det var deras fel att Anders nu var jätteledsen och sårad. Men okej, om ni inte vill åka till Hawaii och ta dykarsätt så släcker vi ner hela skiten. Vi köper lösgodis för klasskassan istället. Sen ringde det ut i rast. Klassen samlades vid ena fotbollsmålet och hade krismöte. I fönstret stod klassförståndaren Anders och följde allt med sina hökögon. Och som vanligt fick Anders som han ville. 3B gjorde en fantastisk loppmarknad och kammade hem hela 87 300. Och sen när februarikylan kom åkte 3B till Hawaii, Honolulu. Och Erik och Lisa fick dyka bland korallrev, sköldpaddor och små såna gula fiskar vad de nu heter. Det blev i alla fall ett minne för livet. Du kan dra ner pianot nu. Jag ser här. Alltså, när jag läste upp den här för klassen så trodde alla först att jag bara hittar på allting. Men så här är det. Min kusins bästa kompis, Tremening, han har varit med om det här. Det är sant. Alltså, tydligen var det så här att de kunde knappt stava när de började fyra. För de hade ju inte gjort något annat än att baka tigerkakor. Men vad fan, de hade ju fått ett minne för livet. De hade ju fått simma runt bland såna här gula små, vad de nu heter. Ska vi se här vad fröken skriver. Som vanligt känns det som att du bara sitter och hittar på istället för att vända blicken inåt. Vad fan? Sen skriver hon, jag tror att du försöker bara vara värst hela tiden. Vad fan, det är ju sant. Ring och fråga min kusin då, jävla kärring, istället för att bara kritisera. Ja, det är bra känt, men vi tar en tagning till. Du sluddar i mitten. I helvete heller. Du ska gå och hämta en askkopp eller ska behöva köpa fimparna i röven på dig. Jag ska gå och hämta en askkopp till dig.